Välkommen in i studion, Halloween-tema-style! Och bus eller godis kommer du säkerligen råka ut för. Därför ska vi kika lite närmare på hur du kan tjäna på bus, på bus. eller godis. Börsen står på all time high. Skrämmande hög börs. Vi ser 8-9 år av uppgång. Är det snart kraschen kommer? Och inte bara börsen är på en skrämmande hög nivå. Vi har en läskigt låg volatilitet i marknaden. Lugnet före stormen ligger och vilar. Ah, jag ska inte skrämma upp er allt för mycket. Men det är Halloween så man får ändå ta tillfället lite. Men Halloween innebär ju också Bus eller godis. Och då tänker du så här Bus eller godis? Det är förlust eller förlust för mig. Antingen så stökar de ner eller så tar de mitt godis. Men vi ska vända på det. Se, finns det inte ett sätt man kan tjäna på bus eller godis? Så om vi tar buset då. Finns det något sätt vi kan tjäna på buset? Tänk säkerhetsföretag. Vi har ju vårt stora svenska Securitas som är ett exempel sysselsätter nästan 300 000 människor världen över och är ju då ett, ett säkerhetsföretag som då tar hand om buset när de stökar för mycket. Sen har vi den danska branschkollegan G4S som är ju faktiskt världens största säkerhetsföretag. Vi har två stora jättar här uppe i Norden. Men du tänker, buset, de är ju digitala idag. De börjar ju ta sig in andra vägar. Ja, men då har vi ju också digitala säkerhetsföretag på börsen. Det är lite mindre, First North-noterade Verisec, som sysslar egentligen med digital säkerhet. Eller för den riktigt vågade, kanske man ska testa på Hack. ETFen som investerar i olika säkerhetsföretag över hela världen. Hack eller Prime Cyber Security ETF. Den eh, investerar i 35 olika bolag. Framförallt fokus på just digital säkerhet. Så att känner du dig orolig även efter Halloweenscen, ja men då kanske Hack har en plats i portföljen. Kostar eh, ungefär 0,7 i förvaltningsavgift. Vill man ha den lite billigare varianten så finns det en ganska liknande. ETF även så. First Trust Nasdaq Cyber Security ETF. De har ju oftast fantastiskt långa härliga namn de här ETF-erna. Tickern är Cibr och du anar, ja men den sysslar ju med eh, cybersäkerhet eller digital säkerhetsföretag eh, som jobbar med det. Här är ju ett sätt att tjäna på buset. Som lite tips och tankar för dig. Men godiset då? Ah, men självklart kan vi ju tjäna på godiset. Vi har ju vårt svenska Cloetta. Har haft ett lite tufft år. Kom nyligen med en vinstvarning. Men Cloetta, varumärkena, de ser du ju alltjämt i de flesta hyllorna på de flesta butikerna. Där har vi ju Polly, choklad. Ahlgrens bilar och så vidare. Men eh, Halloween kan ju också innebära en festmåltid. Samla släkt och vänner för att käka lite gott. Ja, då har vi ju de stora eh, matleverantörerna matleveran egentligen, eller matföretagen. Vi har Axfood, vi har Ica eh, som några svenska exempel. Mondelez, amerikanska bolaget. Där har vi ju Marabou den svenska favoriten. Det är Mondelez som äger det varumärket. Men sen har de ju även Oreo som exempel och en uppsjö av andra varumärken. För den som vill ha en ETF, få samlingen. Då finns det en bland många ETFer som just nischar in sig på eh, mat och dryckbranscher. Så att investera helt enkelt i företag som sysslar med matdryck. PowerShare Dynamic Food and Beverages. Tickeln är PBJ. Och som en sista, vi har ju det sveitsiska Nestle. Som är ju faktiskt världens största matleverantör. Där har du ett gäng olika varumärken också. Du har Nestcafé. Om du vill bredda det ytterligare. Och en, ett gäng gäng andra. Företag. Det är ett schweiziskt bolag men är ju också noterade i Tyskland. Så du kan köpa aktien på tyska börsen. Jag gör som så att jag för underlättare för dig kastar in alla de här bolagen på blogginlägget på Nordnet-bloggen som tillhör det här klippet. Då kan du ju kolla in dem lite noggrannare, göra din egen analys, se om det finns ett bolag som platsar i din Halloween-portfölj. Sen så vill jag ju veta, vad kollar du på inför Halloween? Vilka bolag tror du kan passa i Halloween och hur kan man tjäna pengar under den här härliga helgen? Ett litet inspirationsklipp. Jag önskar dig en läskigt bra Halloween. Så ses och hörs vi, lägg gärna en kommentar och sen ha det fantastiskt trevligt. Tack så mycket!